Hej! Jag får många frågor om det här med handlagda brott som en del i kriminalstatistiken. Och då framför allt två frågor som jag kommer komma in på här. Vad innebär personuppklaringsprocent och lagföringsprocent? Det är det jag ska ha störst fokus på, men först behöver vi lite bakgrundsinfo. Jag ska plocka bort mig ur bild här så ni slipper se mig snart, för jag ska skriva lite grann på min dator istället. Men jag ville mest säga hej så ni ser vem jag är först. Då ska vi se, då ska jag släcka mig själv där. Så om vi börjar med någon slags definition av begreppet handlagda brott, så är det att det är egentligen alla brott som anmäls och där sen en brottsutredande myndighet liksom har färdigbehandlat ärendet och de har avslutat ärendet genom ett beslut. Det betyder inte att det är slut här, utan vissa av de här går ju vidare till exempel domstol och så, men den brottsutredande myndigheten är färdig och då blir det ett handlagt brott. Man kan ju säga så att alla anmälda brott kommer ju bli handlagda någon gång. Det är inte säkert att de handläggs samma år, alltså för att de inte färdigbehandlas samma år som de anmäls. Så de kan komma på lite olika sidor av årsskiftet i statistiken. Men annars så ska liksom alla brott som anmäls komma in här i handlagda brott. Och vi har ju i runda slängar 1,5 miljon anmälda brott per år. Det gör att vi har i runda slängar 1,5 miljon handlagda brott per år också. Men det blir liksom en markering i statistiken över handlagda brott först när brottsutredande myndighet är färdig och har fattat ett beslut. De där besluten kan vi komma in på lite mer här sen, men och Brottsförebyggande rådet delar in sin statistik i två olika huvudkategorier. Dels de så kallade utredda brotten, där man har bedrivit en utredning, och dels de direktavskrivna brotten. Och de direktavskrivna brotten, där har man alltså inte bedrivit en utredning, utan man har avslutat ärendet direkt. Det kan vara att det saknas bevis, det är ett lindrigt brott, det finns ingen anledning att lägga resurser på detta för vi kommer ändå inte lösa det och det är inte så viktigt att lösa det. Kanske, om man ska vara lite elak så. Ungefär hälften av de anmälda brotten blir ett handlagt brott genom en direktavskrivning. Så det är väldigt stor del som aldrig överhuvudtaget bedrivs någon utredning på. Det vi ska ha mest fokus på här är de utredda brotten, för det är ju där som myndigheterna liksom har ansträngt sig och försökt lösa brottet och komma på vem det är som är gärningspersonen. Ska vi gå vidare lite grann då, för att problemet här var ju egentligen inte vad handlagda brott var, utan det var de här personuppklaringsprocent och lagföringsprocent. Om vi börjar med begreppet personuppklarade brott så kan man säga att det är då en del utav de handlagda brotten och det är faktiskt en underkategori till de här utredda brotten. Personuppklarade brott finns i statistiken under utredda brott. Och det är de brott där den brottsutredande myndigheten känner sig liksom säker på vem det är som är gärningspersonen. Det betyder inte att man kommer bli dömd i slutändan eller så, men den brottsutredande myndigheten känner sig tillräckligt säker och därför tycker vi också att det har visst liksom betydelse att här kan vi nog räkna det här brottet som personuppklarat. Vi vet vem gärningspersonen är. Sen behöver det som sagt inte vara ställt utan rimligt tvivel ännu, men man ska ha med sig att även en åklagare som väcker åtal, som det står här då, som är en del i detta, ska ju inte väcka åtal om inte åklagaren tror att det här kommer leda till en fällande dom. Så de personuppklarade brotten delas in i tre olika kategorier. Jag har glömt en liten prick här, ser jag. En liten sån. Nu fick vi det. Dels så är det de brott där åklagare har väckt åtal. Dels är det de brott där åklagare har utfärdat ett strafföreläggande. Jag pratar om detta i andra filmer så jag ska inte prata så mycket om det här, men det är helt enkelt att åklagaren säger: jag vet att det är du som har gjort det här. Det är ett lindrigt brott. Erkänner du och skriver under på att du tar ditt straff så slipper du rättegång, kan man säga. Det är ett strafföreläggande. Och åtalsunderlåtelse är meddelad och det är att man Ja, också åklagaren känner sig säker på vem det är som har gjort det här, men man väljer att inte väcka åtal ändå för att oftast kanske man är misstänkt för annan brottslighet som är betydligt grövre och då lägger man fokus på det. Ibland så handlar det om att man är ung också faktiskt i vissa sammanhang. Men det pratar jag också om i en annan film.
Så som sagt var, det jag ska komma in på här nu då, det är de här begreppen personuppklaringsprocent och lagföringsprocent. Som ni ser så har jag förkortat det här PU-procent och LF-procent. Jag vet inte om det är några vedertagna förkortningar, men så gör jag i alla fall. Om vi börjar då med att definiera personuppklaringsprocent och sen ska vi komma in på verkliga på exempel, både ett fiktivt och ett verkligt exempel. Det blir kanske en ganska lång inspelning, men man får ju avsluta när man vill eller spola hur man vill här kan man säga. Om vi ska börja med personuppklaringsprocent så är det då andelen personuppklarade brott av de handlagda brotten totalt. Man kan säga så här. Nu ska vi se om jag kan rita här då. Vilken färg ska jag ha? Vi tar röd. Bort med dig. Då har vi alltså personuppklarade brott delat med alla handlagda. Och om vi då vill ha ut detta i procent så kan vi ju multiplicera med 100. Och då får vi PU-procent. Oj, det var ju fel håll. Jag ska visa ett exempel sen också på hur man gör detta. När det gäller lagföringsprocent, då ska vi inte dela med... Se om jag kan ta muspekarna. Vi ska inte dela med handlagda brott totalt, utan vi ska dela med bara de brotten där man har bedrivit en utredning. Och så ska man dessutom ta bort de så kallade förundersökningsbegränsade brotten. Utredda brott är då ungefär hälften utav de handlagda brotten. Ungefär hälften direktavskrivs. De direktavskrivna brotten tar vi alltså bort. De ska vi inte använda här. Utan vi tittar bara på de som är utredda. Delar av de utredda brotten är så kallade förundersökningsbegränsade. Och det betyder att man bara har bedrivit en väldigt liten förundersökning. De tar man också bort. Så man skulle kunna skriva det så här då. Återigen, vi använder personuppklarade som vår täljare. Men vi dividerar denna gång inte med handlagda totalt utan med utredda minus förundersökningsbegränsade och multiplicerar detta med 100 så får vi lagföringsprocent. Och som sagt var så ska jag rita upp, ta både ett fiktivt ganska enkelt exempel och sen så ska vi ta då det verkliga exemplet från 2022 som är det senaste året som jag har statistik just nu. Så i teorin gör man alltså så här. Vi kan ju säga någonting... Vi kommer in på det sen ju. Om vi ska ta ett fiktivt exempel här först. Så låtsas vi att... Vi låtsas att vi har 10 stycken handlagda brott. Det vore bra hörni om vi bara hade 10 stycken brott. Men ja, vi leker med den tanken här nu i alla fall. Och då så kan man dela in de här då i 5 stycken utredda och 5 stycken direktavskrivna. Alltså ungefär som vi är i verkligheten, hälften, hälften sådär. Av de utredda brotten så står det här också att en är personuppklarat. Alltså ett är personuppklarat, ska det heta. Så om vi börjar här då med de utredda. Och så ritar vi upp dem här, tänker jag. Så kanske 1, 2, 3, 4, 5 stycken. Och sen har vi de direktavskrivna. Och de skulle också vara 5 stycken då. 2, 3, 4, 5. Okej. Om vi då ska räkna ut om vi ska börja med personuppklaringsprocenten här kanske. Det kan vi ju göra. Då ska vi ju ta vi ska ju ha ett styck som är personuppklarat. Och
Och sen så ska vi ha, vi ritar in det här nu också för säkerhets skull. Vi ska ha en som är för undersökningsbegränsad. Okej. Om vi börjar med personuppklaringsprocenten, då ska vi ju ta och relatera den här till de här allihopa, eller hur? Det var ju personuppklarade genom handlagda totalt. Och vi hade ju 10 stycken här handlagda totalt. Så om vi räknar ut personuppklaringsprocenten på det här, det blir ju förhoppningsvis ganska enkelt då. Då ska vi alltså ha 1 genom 10 gånger 100. Och det här är ju lika med 10%. Eller hur? Om vi då istället ska göra de här lagföringsprocenten. Då ska vi ju inte använda alla de här. Det är fortfarande personuppklarade vi ska använda som täljaren här, men vi ska inte använda alla de här som nämnare, utan det enda vi ska använda det är ju de utredda. Men det är de utredda minus de förundersökningsbegränsade. Så det gör ju att vi har bara 5 här minus 1. Alltså 4 kvar. Jag vet att det här blir lite enkel matematik för oss. Men så får det vara. Då ska vi se. Då tar vi ju och skriver här. Fortfarande då 1 genom. Och denna gången 4 då ju. Så ettan. Den har vi ju. Ska jag ta. Den har vi ju härifrån. Den är ju därifrån både här och här. Tian. Här var ju alla de här. Den här tian. Den här fyran. Det är de här minus den. Alltså 4. Och så ska vi multiplicera det här med 100. Oj. Och det är ju 25%. Så det här är ett fiktivt exempel, inte alls verkligt. Och däremot ligger det ganska nära faktiskt personuppklaringsprocenten och lagföringsprocenten i verkligheten. Vi ska titta på det alldeles strax här då, i vårt verkliga exempel. Nu håller jag på att säga, hänger ni med? Men det är ju svårt att svara på. Personuppklaringsprocent. Den här. Genom de här. Och vad använder vi detta till? Jo, men detta är ju någon slags mått på effektivitet. Alla inkommande ärenden ska ju bli ett handlagt ärende. Alla anmälda brott ska ju till slut bli ett handlagt brott. Och hur många eller hur stor andel av dem lyckas vi klura ut vem gärningspersonen är? Och det är ju personuppklaringsprocenten. När det gäller lagföringsprocenten så kan man säga att ja, då vill vi kanske inte relatera det till alla, utan vi vill bara, det här kanske vi använder mer för att typ mäta, ja, men när en brottsutredande myndighet verkligen anstränger sig och har resurser för att försöka lösa ett problem, i hur stor andel lyckas de då? Ja. Och i vårt fiktiva exempel så är det då i 25% av fallen här. Medans av den totala mängden brott som har anmälts, kommit in i systemet och också handlagts, så är det alltså betydligt färre då. Så ser det ut i verkligheten också. Om vi går vidare då, så har jag klippt ut här lite grann. Nu ska vi se, det kanske blir lite litet, men så får det vara. Det här är från Brottsförebyggande rådets Excel-filer som man kan ladda ner med massa härlig statistik. Och det här är från 2022 då, som är senaste året som jag har just nu. För det första så har jag ringat in här. Det här är startsidan när man kommer in på deras en sån här Excel-fil över handlagda brott, det är jag inne på nu.
Går till bra.se, statistik, kriminalstatistik och handlagda brott, så kommer ni hit. Ladda ner en tabeller, slutlig statistik heter det. 1 457 533 handlagda brott 2022. Som jag sa innan, ungefär 1,5 miljon brott per år. Om man klickar här nere på fliken utredda brott så kommer man vidare till den här vyn. Och här finns då, har man då tagit bort alla de här direkt avskrivna brotten. Och istället bara tittat på de utredda då. Och här kan vi då se att, om vi zoomar in lite grann, att vi har 721 000, som jag sa, ungefär hälften av de här totalt 1 447 000 brotten som är utredda. De andra då är ju direkt avskrivna och har alltså, där har myndigheten aldrig haft en möjlighet egentligen att lösa det för att man har inte bedrivit någon utredning. Så. När vi är inne på den här fliken över utredda brott så kan vi också hitta de personuppklarade brotten, för alla personuppklarade brott finns i kategorin utredda brott. 182 209. Om vi då ska räkna ut personuppklaringsprocenten på det här. Vad ska jag göra det för någonstans? Ska jag göra det här uppe kanske? Det blir ju lite hoppigt för mig. Ja, vi gör det här uppe. Så. Bra tv det här hörni. Om vi ska räkna ut PU. Oj. PU procent. 2020, nej, så gör man inte. 2022. Så ska vi alltså ha 182 209, om jag kommer ihåg det rätt här nu. Vi ska se. 182 209, precis. Och så ska vi dividera det med 1 miljon. Kan jag faktiskt se samtidigt. 1 457 533. Det var ju det vi hade här borta. Och så ska vi multiplicera detta med 100 för att få fram procenten då. Och då behöver vi ju en miniräknare. Kalkylator heter det. På min dator. Kalkylator. Vad hade vi där nu då? Eh, 182 209 genom 1 457 533. Och sen så skulle vi multiplicera detta med 100 för att få ut det i procent. Och som ni ser här så står det 12,5 lite drygt. Och Brottsförebyggande rådet avrundar upp till närmsta heltal i det här fallet. Så här ute kan vi faktiskt se 13%. Ja, det var ju vad vi fick fram här också. Då kanske man ska göra sån här. Ungefärligt så heter det, va? 13% ungefär. Mm. Om vi vill räkna ut istället då lagföringsprocenten 2022 så kan vi ta, då ska vi fortfarande använda 182 209 eftersom det fortfarande är personuppklarade som vi ska relatera till någonting. Men denna gången ska vi alltså inte relatera det till det här handlagda totalt, utan vi är ju intresserade av att se i de ärenden där myndigheterna faktiskt bedriver en utredning, i hur stor andel av dem lyckas man personuppklara. Och då ska vi alltså in på den här fliken utreda brott. Oj. Och där är vi här. Ja, nu blev det ju inte så snyggt det här då. Det får vi leva med nu, att mina fina, snygga cirklar här hamnade lite fel. Det tror jag vi kan leva med. Vi har ju då utredda brott 721 000 40. Men så skulle vi ta bort de här borta. De här förundersökningsbegränsade brotten.
Och de blev ju då 83 980 tycker jag det ser ut som här nere. Så då tar vi och går upp här igen. Då ska vi se här. Då ska vi ha det minus 721 040. 721 040 gånger 100 ska det stå här. Minus. Så skulle vi ta bort de förundersökningsbegränsade brotten som alltså var 83 980. 83 980. Och då kan vi ju skriva om det här genom att vi räknar upp ut nämnaren där. Så vi har 182 209 genom, och så ska vi då räkna ut vad 721 040 minus de förundersökningsbegränsade 83 980, 637 060 637 060 637 060 gånger 100. Oj. Och detta blir då 182 209 genom 637 060, och sen så skulle vi multiplicera med 100 för att få fram procent, och då har vi, ja, om vi avrundar till närmsta heltal här, så blir det alltså 29%. Och det var tur, för att det är det som jag har för mig att även Brottsförebyggande rådet har räknat ut här. Vad har vi? 29? Där har vi ju 29%. Så. Vad har vi lärt oss? Förhoppningsvis så har vi lärt oss att, om vi börjar lite grann från början här igen då, att handlagda brott är alla brott där en brottsutredande myndighet har avslutat ärendet genom ett beslut. Ungefär hälften av dem är utredda och hälften är direkt avskrivna. Värst att jag flyttar runt mina saker här. Personuppklarade brott är då en del av de utredda brotten där man alltså har på något sätt då kommit fram till vem gärningspersonen är. Det här, personuppklarade brott, använder vi för att räkna ut personuppklaringsprocent och lagföringsprocent. Och personuppklaringsprocent handlar alltså om i hur stor andel av den totala mängden handlagda brott som kommer liksom in i systemet, så lyckas man komma fram till vem gärningspersonen är. Och det räknar man ut då genom att man tar personuppklarade genom handlagda totalt multiplicerat med 100 för att få fram det i procent. Lagföringsprocent, då är vi intresserade av att se, ja, men när myndigheterna faktiskt har resurser och möjlighet att lägga, och det finns bevis och så vidare, och där man liksom går, verkligen anstränger sig för att lösa ett brott, i hur stor andel lyckas man då? Ja, då tar vi återigen personuppklarade, fast vi relaterade denna gången inte till handlagda totalt utan till de utredda brotten minus de så kallade förundersökningsbegränsade brotten. Vi gjorde ett fiktivt exempel där vi tittade på 10 stycken handlagda brott, varav 5 var utredda och 5 direkt avskrivna. Av de utredda så var en personuppklarad och en förundersökningsbegränsad. När vi räknar ut personuppklaringsprocenten så tittar vi då på den personuppklarade i relation till alla de här handlagda brotten, alltså 10, 1 genom 10. Och när vi tittade på lagföringsprocenten så var det då bara i relation till de utredda minus de förundersökningsbegränsade, i det här fallet 1 genom 4. Och sen gjorde vi ett försök här i alla fall att räkna lite snyggt. Jo, men vi räknade ju faktiskt rätt, även om jag råkade flytta runt lite grejer så här. Personuppklaringsprocenten 2022 har vi så räknat ut till ungefär 13% och lagföringsprocenten ungefär till 29%. Och det kunde vi ju se här i deras statistikdokument, men jag vill ju att vi ska förstå
det bakomliggande liksom mekanismen, hur man får fram detta, så att ni kan räkna ut detta på egen hand. Bra, en sista sak bara. Blanda inte ihop lagföringsprocent med personer lagförda för brott, som är en annan statistikkategori som jag pratar om i en annan film. För de två sakerna har egentligen inget med varandra att göra. Topp! Tack så mycket!